Jag skulle vilja prata om erfarenheterna utifrån vad är positivt och negativt med att digitalisera sig. Det är långt ifrån bara positivt och det är långt ifrån bara negativt. Det är en balans som man kan påverka viss mån själv. Men tyvärr så är man ju i händerna på tekniken. Det kan ske en stor uppdatering i webbläsare eller ifrån enhetsleverantörer. Och man får en effekt av någonting som man kanske inte alls var förberedd på. Kostnader och att kanske ens utrustning inte fungerar på grund av att det helt enkelt stannar. Det positiva är att man faktiskt sätter sig ner och identifierar och har en dialog i bolaget om vad kan man göra. Och när man då jämför sig mot andra, tittar på liksom det som är runt omkring en, andra, vad de gjort för fel och vad de gjort för rätt, så kan man snart hitta lite grejer och idéer som kan hjälpa en på vägen. Men man ska vara aktsam för kostnaderna och leveranstiderna och det. Och ta höjd. För att oftast så blir det dyrare än man tänkt sig. Och oftast tar det längre tid än man tänkt sig. Och det är inte säkert att det bara beror på leverantören. Att de inte hinner med för att det är mycket att göra. Utan att man många gånger missbedömer sin egen kraft att sammanställa material eller ge respons till föreslagna flöden eller utseenden eller annan teknik. Så problemet blir ju oftast att det liksom inte matchar tidsmässigt och då får man de här glappen. Så att ta höjd och förbered, ruscha inte. Finns det färdiga system som man kanske kan köpa en färdig e-handelsmodul som passar ens produkter rätt så väl, så börja med det. Finns det någon app som man kanske skulle kunna använda rätt så mycket av, så kan man ju börja med det också. För att hitta vägen liksom. Och se synergieffekterna på vart man ska. Det var lite kring vad man kan råka ut för.